God morgon, god morgon. Så sjukt, så ni vad det stod? Young Guts mot Metisport i Lucky Casino finalerna, semifinal nu klockan 12. Ser lite morgontrött ut och det är jag också. Men såklart man måste upp och heja på Mail 09 och Young Guts. Chansen är ju väldigt, väldigt liten att de tar Metisport såklart. Ni som vet, ni vet. De är ändå 28 i världen. Men det är en banger match. Liam är inte här. Han är hos sin mamma. Men vi supportar såklart härifrån. Och han är väl medveten om det. Har skrivit en del med honom och han är sjukt taggad för den här matchen. Och även vi. Ikväll är det Master Pipe Open. Över 135 som har sökt in nu till att spela. Så alltså, det är helt sjukt vad den har växt. Det är helt sjukt. Det är åttonde Master Pipe Open nu. Jättefina priser Marcus har löst. Alltså jag förstår inte. Ja, när han väl vill så vill han. Marcus kommer inte kasta eller visa matchen för att han har inte tid till det eftersom han måste peppa upp den. Men däremot ska vi såklart titta på den. Eller i alla fall jag. Ja, vi ska gå och kolla för jag tror att det var Gangads pick ancient. Titta. Där har vi Tilde. Tilde och Tutsi som ska kasta den. Vet vi mappar, Marietta? Ah, han hör men du kommer inte undan arbeten då, bara så. Alltså, jag kan på det nu. Alltså, jag får vara tydlig såhär, att när man gör en gather. Såhär. Vad är den igång? Va? Visst, nu måste den smälla. Aj. Ytterligare en dink. Menar ni? Wanda kommer på flanken där, som ni ser där. Han är bra, ja men han är rytt, oh. den är bra. Men de är på väg. Ja, Wander. Ta han. Yes, Liam ute, men det är 2-2. Planta. Bomben är viktig. Nej, Åh, vilken smäll! Kom igen, små killarna. Sätt det här kvar. Nej, han slunkar nästan bomben. Varför gjorde du så? Han sitter. Wonder! Vakna! Nej. Vad tråkigt. De skulle haft den. Det är fan bra försök ändå. Ja. Den bästa av tre. Det är en bästa av tre. Vad nära det var alltså. Ni vet alltså. Men fan vad gött, jag tycker ändå det är min känsla i kroppen liksom. Och så är han inte här heller. Jag gillar, de visar ändå lite. Ja, lite jag vill kunna supporta till 100%, men ja. Han vet, men skitsamma. Nu ska jag glo lite här. Vi hör som ett tag. Så den jävla smoken alltså. Jo, han vill neda smoken. Det är experience. Jag sa det igen, Max. Det är bara det. Jättebra. Men vet vad han gör? Han spelar upp smoken. Jag gillar också det. För han spelar upp den för vitt som pickar kort. Fan. Hade kunnat se ut annorlunda. Så de har haft väldigt otajmat. Spelar väldigt fint. Hoppas inte de tappar mindsetet. Nej! Alltså fan! Men de tappar mig någon liv, men jag har inget. Yes! Visst! Och så är det viktigt. De gör det tillsammans. Mollen är bra. Nilo. Han vågar inte, han sätter dem för CT. Aj. Kom därifrån. 7 HP visst. Kom igen nu för helvete, ta den första. Nej, nu är det jobbigt. Fokus, AVP, kom in i matchen nu.
Han håller den. Han håller ju den. Nej. Nej, jag vet inte. Nej, det går inte. Nej, men det är metersport. De har full koll på läget. Det. Och så kan de agera på detta? Nu tar de i alla fall pistolen. Åh! Oj, oj, oj. Rassus bra. Vilken dog tänkte jag säga. Super, tycker han är en dog ju. Skönt, då tror de i alla fall det. Ja. Det är tufft för smågrabbarna. Men bomben är det en jävla bra match. Alltså vad ska jag säga, bra spel. Spelar ingen roll. Småkillarna. Men alltså det skulle varit mer close här. De har haft tajmade. Men metisport är metisport, så det ska man aldrig ta bort. Vi får väl se hur de kan ställa sig här. Ja, men gör de. Jag förlorar 13-2 tror jag på den andra kartan. Men kartan, duellen, kan vi få se den tack? Han gör det så bra sen! Han går upp på den lilla lätchen, han gör så bra. Kom igen nu snälla. Nya. Yes! Kolla, mail 09, sitt! Men kom igen nu så. Nu kommer B-rollen, var beredda. Ska jag fail read. Börjar grabbarna komma igång här. It's never too late. Så det var en B3. Jag gillar, de har rätt setup ändå. Nu. Ja, men. Nej. Så jävla. Tre. Det är prackat. De har en AK också där borta. Fan, de har AK. Kom igen. Har de något att kasta? De har smak, yes. Nej, du kan inte... Okej, Wander gör det. Så ja. 5-5. Woo. Jo, men man lägger smak på det. Jag kommer göra kaos där borta. Men vad vill man med detta här nu? Fokus i Pallas här nu med en P250. Liam har också fått en P2-fält. Man har en flash B. Jag vet inte vad man vill. Ah, man går UG3. Okej, där har vi det. Nu fattar jag. I get it. Med någon long range bit då. Ja, men den är bra. Jag gillar den. Och de här isolerade spelarna har P2-50 båda liksom. Nej, men man boostar upp en win då. Sen är det klart. Nej, den är jobbig, Planta på CV snabbt som en höna skiter. Ja, det gör de, och Liam i position. Nej, det... Ja, men wow, han fick en smäll i alla fall. Nej, men han måste göra det 1-4. Nej.
Ja, ni gör det så jävla bra. Tyvärr, metersporta är för stora. Jag sa 12-7. Och sen... Alltså det är basen, det är basen på 7-12 att ta mitten så. Det ska de ha. Ja, det ska de ha. Ja, men det är de. Det är sen gammalt. Säger han. Kyssplats. Ja, det gör de. Bra. 3-2. Ja, nej. Han är nog lite nervig som du säger. Det är... 1-2. Och ni går spara. Okej. 8-12. Är detta det sista vi ser kanske? Ja, den här blir tuff. De gamla här. Där ja, så. Ja. Där var det över. GG. Ja, det blev inte där. Vad ska du gå med? Jag ska se hanterat. Vad är med där då? Där är Liam. A.k.a. Mellon Liam. Ja. Och ni ska spela Masterpack Open därifrån. Ja. Det är lite roligt. Ja. Det borde vara det. Det blev fel. Det blev fel, eller va? Disgusting. Fan, det är inte god. Men Gabbe, för vi gick ner till Kups frågan om jag följde med. Så här nere och kollade matchen. Så frågade jag väl annars frågan om man kunde handla. Nej, ja. Jag kan inte gå med den vita man gör nu. Visst, det är du har så konstiga grejer för dig. Det passar ju inte. Ja, men lilla hjärtat, vem tänker ens på det? Jag. Ja, och så alltså, har vi sett din mamma. Jag, ibland är jag världens flummigaste klädstil. Ibland är jag jättepropor. Ibland är jag trash. Ibland är jag hippie. Mm. Alltså, vem fan bryr sig? Jag. Du älskar din mamma ändå? Nej. Man får ta dig för den du är. Och gör de inte det, Nanna? På dem med den hatten nu. Visa att du är cool. Nej, men ha det skitkul med här, gubben. Och hälsa Liam. Ha det... Hälsa Liam och... Liam och... Jag har redan pratat med honom. Kan hälsa honom i alla fall. Har du allt nu? Ja. Ja, nice. Bam, lycka till. Ska fanga HS nu. Ja, fänga HS hade rättare sagt. Ja, vi kommer följa dig. Yeah. De senaste två måste få poppa, men du har åkt ut direkt. Ja, men det gör du inte denna gången. Nej. Nej. Det som förbered jag. Dig. Spela deathmatch. Få upp muskelminnet. Jag hatar deathmatch. Ja, men få upp muskelminnet. Gör vad Liam gör. Ja. Okej? Okay? Ja. Nice. Jag ska spela undercover på min dator. Va? Sade du något? Han spelar under tiden. Ja, men om han inte gjort. Men det gör han aldrig. Han är inte i final hela tiden. Ja. Hej, hej. Ja, Master Pipe Open-stilig. Så, det blir bara jag och Marcus hemma. För nu ska den här mannen ner och skajta med sina kompisar också. Skajt. Skate-tax. Hur, Basse? Basse vill följa med. Han vill med. Jag är för dålig för att spela den, tycker jag. Känner inte. Nej, men det är jag. Sen tycker jag inte det är så jävla kul heller. Plus att jag behöver hjälpa till. Ha det så kul nu, gubben. Hej då! Låser vi in oss. Wow. What a thrill. Ja, det var det.
Så, nu är vi här, vänner. Oj, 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 vi ska bara få in Raxo också, sen är vi hemma. Skål, vänner! Raxo, välkommen in! Det läggs dubbel subbox, så vi börjar tacka för det och välkomna. Fan vad vi har grindat fram till denna dagen, alltså. Jävla sjukt. Jävla sjukt. Jag hör ingenting nu, Raxo, nu är det en massa samlingar. Jag vill i alla fall skåla, ska vi göra det? Ska vi göra, ska vi få en liten skål till alla som är? Skål! Oj, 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 det här var lite Raxos idé om att klä upp oss lite kanske och ha en liten skål här, det blir nice. Så länge highlight! 24 jävla tärnor nu. Blev det? Det är mesta är tradable också, tror jag. Nu ska de låta in lagen. Jag ska bara se om det är något annat. Så jävla. Stort 24. Nej, 24 gånger 5 så har ni hur många som är med på Masterpack Open. Så ser det ut. Ja, men då vet vad vi gör nu. Jag kommer ta en liten pissepaus faktiskt. Och sen så, så är det väl dags att börja lotta. Så, har beställt mat till oss. Sen är det lite så här, är det rätt antal nu? Hoppas, för jag ska tänka mig att de har räknat och knoppat som fan alltså. När jag har min nästa tävling, extra. Brukar köra 4 tävlingar om året, va? Så om 3 månader ungefär. Slippar man klockan ut. Ska tippa på mer april, maj, juli, juli. Ja, mitt i sommaren blir kanske tufft. Börjar augusti, augusti. Sen håller på att få in en kapten nu. På sommaren så har vi väl en annan man som inte vill checka det kört och tyvärr håller det. I'm sorry, vi måste ha liksom ett bekräftande om att han är här vid viss tid. Det är magiska jul alltså! Varför blev jag ens kapp? Det är bara till brösta hållen på bästa sådär. Sätt. Lite tjovigt här nu. En hade dragit som hade ändå skickat hem. Nej, men nu ser det ut att vara löst. Medelån är lag 1 såklart. Han är ju absolut högst rank i turneringen. 24 lag och så får vi se vad Ludde hamnar. Ludvig, det hade varit skitkul om de kunde få spela tillsammans, men det måste vara samma regler för alla såklart, men man kan ju hålla tummarna så vi ska se när de drar på första laget här. Är ni redo? Ja, nu, nu jävlar! Ja, jag ska ha din Steam uppe. Kan du skriva något snabbt på oss, snälla? I love you, I love you. Lag nummer 1! Let's go! Och där har vi Onni, Mini J, Muggy och Tank Hunters glider in och spelar med Mail 09. In och Tonys fina kille 1. Ja, där kom Ludde. Men kom Ludde. Viss. Men viss. Ja, det kan gå. Det kan gå. Mm, absolut, absolut. Jag får ju hålla på Mail 09 och lilla Ludde ju såklart. Men Ludde mest har fått... Mail 09 har jävla inte dess till att komma till final allting, såklart. Därför... Ja, ni vet ju själv. Han är går ju. Så är det, så är det. Men... Jag är fan hungrig, kommer snart mat. Så det var riktigt nice. Time to... Ska inte prata engelska, men maten ska jag hämta nu. Jag hoppas att vi har allting på banan. Jag är lågrankad deluxe. Jag vet men han dök upp, det är Joker, han skulle nog fan varit med. Så att Joel var lite sugen här. Och dominerar. Titta, titta, lag 5, det är Ludde Kudde. Och visa profilbild! Oj, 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 snyggt Ludde! Howling 2K! Kom igen nu, jag hejar på dig! Assassino får AVP-ansvar också. Ja, Assassino, det är Ludde. Då lägger man salva igenom. Nej, ingen enkel historia. Lag 17, hur har de gått innan, Raxo? Har vi en liten update då? Stashy, Emelinsson, Stout, få in era övriga teamet. De ska fan in och gibba. Det har hänt lite incidenter. 2 fuskare som har blivit diskvalificerade.
tyvärr. Jättetråkigt. Alltså, laglista, jag ska kolla lag nummer 13. Hur man än gör. Norsk kan ju bara palla sig in där. Och vi har Stoff också. Stoff är här redan, så de är fyra i alla fall. Men nu fyra har vi ett slutspel. Det är konstigt att inte Stoff reagerar. Han brukar vara matematiker själv. Och både Liam och Ludvigs lag. Ah, Luminea, you name it, you name it. Ja, det är så kul. Vi som men, har en game, eller ni vet, eller vi måste köra samma mapp. Jag hade förutsatt samma mapp om jag redan gjort bättre en gång. Det är svårt att filma detta också. Vi saknar vår kapten, Norsch himself. Men jag tänker att ni får vara med lite där på sluttampen. Det är bättre, för då är det inte så rörigt och det är bara ett par lag, liksom. Hur? Han tror han men det är helt kul. Superroligt. Jag skulle kunna göra så här faktiskt. Oh, att, Emilio! Så! Och de är hetsa på lag nummer ett. Och vår kärna Liam är där. Mini J, Mugi och Tank Hunter. Han kommer alltid till final. Ja, i vad tror du om den rabbningen? Ge man prediction. Men så är på 30 boll men det kan gå. Så här kan vi se. Här är bracketen. Mail 0 9 är lag 1. Och jag så det var hålla tummar och tår att Liam tar hem det. Genom hela turneringen. De gick 3-0 i gruppen och de fortsätter att trumma på. Och egentligen så ja, finns väl ingen som stoppar dem kanske. Vi får väl se. Gabbe tog hem på sin team 3 mot team 18. Här är ju mörk som natten. Där, fick du tända. Hej gubbe! Har det gått bra? Hur många gånger har du ramlat? En gång? En. Utan att skada dig? Allvarligt? Ja. Nice. Ja, jag ringde om jag skadade mig allvarligt. Ja, det hoppas jag. Mm. Ja, men ibland har du såna feta sår utan att säga något. Ja. Du är helt... Är det som du har blödat? Blodigt? Vadå? Det är blod. Nej. Vad ska du annars va? Jag har typ knappast haft på mig hoodie. Så är det någon som har spilt vatten eller någonting på den? Ja, ja, okej då. Här ser ni. Lag. Liam, lag Liam. Ah ja, 1-3 mot 3 så är det. Lag 22, 2 för Lilleman. Men fortfarande vill Liam med 0-9. Han har redan tagit sig ner B också, de kommer att försöka undvika han det. Han är vad han är. Men det vet ni ju redan, ni som följer. Och det är säkert många av er som följer på grund av Liam liksom. Men de han är för sig själv. 0-9 mot sig, ändå går man som en 3-6. Man tror på det här laget. De är nere på kontoret, så Ludvig är kvar där nere. Stöttar Liam om han nu skulle behöva någon stöttning, men det är ju roligare för Liam. Ja, Ludvig. Ja, kolla, Onni. Men varför plantar Gabbe man hoppar raka vägen in i duschen. Så han har stött där inne så att den här tiden. Det här skulle kunna vara en highlight för Stoffe. Ta den nu, det är nästan så jag håller på Stoffe i det här läget. Men Onni bara ska ha vinklar. Kolla nu. Onni! Alltså när han hade chansen faktiskt för mig, Onni gjorde inte det så himla bra liksom. Åh, vad synd, Stoffe. Han hade varit värd det. Ja, det är kämpigt, det är kämpigt. 10-0. Också lite grann, och där är vi igång. Finalen i MP Open, upplaga nummer 8. Vi är där, äntligen. Efter lite strul och lite tekniska bakslag så är vi här, äntligen. Och vi ser... My lord! Ja, och han lägger smoken blockflok med Lekov, men tyvärr, de kommer gå in och de kommer gå in i stacken i alla fall. Men det är Mail 0 som levererar. Har du med Rida? Absolut. Han får en dubbel, en trippel totalt sett. Och man kommer gå en B på den informationen. Men alltså, vad ska man kalla det? En liten anti-strat, för jag tycker det är en bra setup över Rista lägger upp. Men just att han söker och han blir så totalt överraskad när de widar 4 stycken. Smoke hit. Oh! Ytterligare en gång! Alltså den här rundan hade ju allt vad en final ska ha. Den hade allt, mina vänner. Alltså total dominans mitt från laget. De går in och dunkar på en tumme så att allting är klappat och klart. Men det här kit och smoke. Alltså det är väl Rista som styr spakarna där. Den saken är klar. Vilket monsterkarl. Här tar man connectar lite grann men inte mer som vill falla av faktiskt. Ja. Det är jobbigt för Liam. Nu ska vi in i den här ytan med 0-9 längst fram återigen. Och man har tappat Onni det där, det har jag inte märket till. Ja, då måste ju nästan kill falla på lag 1 där så rundan är över.
Min idé börjar bli lite orolig för att man behöver vandra på kartan, jag förstår det. Men man har gjort det bra. Ja, definitivt. Kolla den mejlen. Alltså nu är man har inte tankar och idéer med den här matchen, så enkelt är det. Man är fast två stycken i konden med, fick en nail på foten som tog 50 damage. Och så... Oj. Ja. Alltså... Ni hör, Marcus. Ja, 9-3. Tufft. Vad ser ni? Lag 3 har 12. Och lag 1 5. Så där går de nu på vinsten här. Och Liam kommer 2. Oj! Han tappar 30 HP bara på genom att vara lite klump. Jag gillar ändå hur man står i en liten annorlunda setup denna gången. Man lägger lite mugg på sol och ansvar mitt. Det där är ballsy. Det där är ballsy. Men man gör det. Man litar blind på sin mugg och jag gillar det. Och Onni måste wida. Han måste wida mycket, mycket tidigare. Vad är det som händer? Men de har sålt av en A-execute muggelöser. Ja, alltså då... Ja, det är så jävla vackert det är det. Alltså, två stycken spelare som kan sälja av på det viset. Muggy höll upp sig med 0-9, men det är 3-2. Lågt hoppet. Man får dinken där, eller vad det nu som hände. Och de här smoksen, man har dubbel ned och man har Molly också. Dubbel ned kommer där, är över. De får bort största hotet. Nu måste man leverera det. Fyre up against Muggy. En mot en. Ska det vara för turneringen, Fyre? Ska det vara för turneringen? Molly framme, han lägger det på bomben. Och det går, han har ingen... Nej, han har kit dock. Han kan offra några HP. In med dig! Nej, det går inte! Muggy! Ja, ni är vinnare. Lag 3. Everista! Let's go! Ingen bit! Han följer inte ens ju. Ja, vi stänger musiken. Det blir nog reroll där, för att det ser ut som han inte ligger och följer kanalen, eller? Nej, han följer inte. Nej. Det där är ju en bot. Är det en fucking bot? Pigge meat, alltså. Och jag kan säga Melkor lägger en follow nu. Late follow dock. Men det spelar ingen roll. Det räcker alltså att följa kanalen. Du är här. Men jag kan säga så här mycket. Att vad betyder här? Nej, man måste ju följa. Det är jag ser inte ens meddelandet i kanalen. Vad fan är det? Där. Kontot skapat 9 februari 2014. Du följer alltså inte kanalen. Jag är ledsen, min vän. Det kommer bli en reroll. Och då blev det inte den hypen som jag har lagt innan. Det kommer bli en ny vinnare. Stort lycka till. Boom! Yeah! Alltså, helt ärligt! Yeah! Helt fucking ärligt, alltså! Alltså, vad är detta? Vad är detta? Titta, kingen har kommit hem. Det är vlogglöde. Jag fick ett nickname i chatten. Är det vlogglöde? Det är ju omtyckt. Vloggare. Och... Men nu har jag dåliga nyheter. Jag måste säga det. Kommer ta emot. Denna vloggen är tvärs slut. Jag vet. Denna vloggen har försökt hämpa upp en, va? Måste hämpa upp en och även Leans... Jag vill bara säga så här. Tack till Masterpipe, tack till Axo, Brodden, alla som är inblandade i Masterpipe Open. Och alla som har gått med, det är skitkul att det har blivit så stort. Tatt över hela S-portal. Och jag åkte ut. Skittråkigt, men man kan inte vinna alltid. Vi lät dem vinna. Och ja, men glöm inte att prenumerera. Skriv i kommentarerna. Skriv synlig att du inte vann, du förtjänar vinnaren.
Mm. Och yeah, see you next time. Blah.